Ja, frågan alla ställer sig nu är ju förstås, vad har hänt med mitt record? Det ser ju för jävla hemskt ut. Ja du, utslagningsturneringarna är vad som händer. Och kommer jag med i Weekend League? Nej. Så, vad fan återstår då? Ja, man kan ju säga, alltså så här. Av mitt skrivbord så återstår det här. Och några matcher tänker jag fan inte spela idag, jag är så jävla grinig på FIFA och alltihopa. Men vad jag däremot hade tänkt att göra, det är att göra lite squad building challenges. För idag är det lördag och igår var det alltså Black Friday. Vilket betydde att EA släppte massa roliga squad building challenges. De ser riktigt härliga ut, måste jag faktiskt säga. Här under Black Friday, garanterat 82 plus, garanterat veckans lag, en veckans lagspelare. Och här har jag inte ens sett än. Vad får man då? Tre Premier League-spelare. Här får man Bundesliga-spelare, La Liga-spelare, Lig Ö-spelare, Serie A-spelare. Så Lig Ö och Premier League är väl det som jag är mest inne på, förutom de här tre då. Men vi kan väl börja från vänster helt enkelt. 3 dagar återstår, så vi kör. Så där ser det ut då. 11 spelare inlagda och yes, vi skickar in den truppen då för att klara av den squadbuilding-challengen. Ganska enkla ändå, alltså de här, det är väl just för att det är Black Friday, ska det vara ganska enkla lag att lämna in och man ska få ganska hyfsade belöningar ändå. Då vet vi att vi kommer få minst en 82-ratad. Ja, den här är fan upprepningsbar, ja, men det är chill. Kan vi göra lite fler sådana om jag pallar? Men vi går vidare i alla fall. Veckans lag. Ska vi se, vad måste vi göra för den här? Jag har kikat lite på det innan, men jag minns inte riktigt hur det är. Så vi ser väl här i alla fall. Lagets totalbetyg, minst 84. Minst 30 kemi och 11 spelare förstås. Så vi ska se vad vi kan lösa här. Så det här var det bästa vi kunde lösa direkt från det vi hade i klubben. Jag förstår ju själv att de här liksom under 80 verkligen inte kommer att funka. Jag la bara in dem för att liksom lägga in någonting ganska onödigt egentligen. Men vi måste få upp betyget med 3, så vi ska se vilka billiga spelare vi kan hitta på marknaden. 1 hour later. Ja, som ni märker så har mitt nätverk totalt övergett mig och det går inte. Alltså jag kommer inte ens in på Ultimate Team, jag vet inte vad så... Ja, nu kommer jag in bara för det. Men, alltså det går knappt att söka efter spelare så jag kommer... Ja. Ni ser ju liksom, så fort man kommer in blir man kickad igen. Så jag kommer tillbaks när mitt nätverk har börjat skärpa sig lite. Yes, då är vi tillbaks efter ett uppehåll på sisådär 20 timmar. Men äntligen så har nätverket fixat sig lite grann i alla fall. Så jag lär ju kunna fixa med squadbuilding-challengen. Vi var ju klara med den där garanterat 82 plus. Och vi skulle väl gå vidare till veckans lag då och göra en av den. Jag för mig att jag sa igår när jag spelade in förra eller första delen som ni precis har sett att det var konstigt att vara upprepningsbar, men det är ju förstås inte konstigt. Alla de här Black Friday-grejerna är ju upprepningsbara, det är liksom det som är grejen. Så även när jag var väl lite trött eller någonting, tänkte inte riktigt klart. Men vi ska i alla fall gå vidare och göra den här veckans lag då. Och så här långt hade vi kommit, ja, och jag började trissla och tassla lite, men yes, jag ska fixa klart den här truppen i alla fall. Så där har vi garanti veckans lag, 10 avklarad. Det här är laget som vi ställer upp, 84 ratat. Av någon anledning så gick det att lägga in den här 80 ratade, men om jag la in en typ 81-82 ratad, då gick den ner i betyg, vilket är riktigt jävla konstigt, men hur som helst, det viktigaste är att vi klarar det. Så där skickar vi in laget då, avklarat. Och vi får då det här paketet då som hamnar bland våra paket. Men vi går vidare till veckans lag, handelsbar. Så vi börjar från grunden och så ska vi se vad vi behöver. Vi behöver ett lag med minst 84. Okej. Precis som det förra då och 2 veckans lagspelare. Så det ska vi nog kunna fixa. Yes, då har vi den här kirrad den med också. Så då skickar vi in det laget och blir klar med den squad building challengen, veckans lag handelsbar. Då är frågan om vi ska göra den här Premier League med. Om vi kollar vad det är vi behöver så får vi se om det känns värt. Okej, okay, ja, man behöver bara guldspelare. Okej.
Då kan vi bara skicka in liksom det sketigaste vi har egentligen. Sådär, det är väl det värsta vi har egentligen ungefär i vår klubb. Så vi skickar in den mot ett Premier League-paket. Jag klagar inte riktigt bra value, känns det ändå som att det kan vara på det. Men det beror ju helt på vad vi får i packet. Och sen så tänkte jag även att vi gör en sån här League-ö-garanti också. Jag antar att det är samma då som Premier League bara. Yes, det stämmer. Så vi gör en till sån då. Så där har vi den fixad. Skickar in den med, perfekt. Får vi det packet och då är vi väl klara med de som känns värda just nu för tillfället. Men jag kanske återkommer och gör lite fler. Det beror helt på vad vi får för value. Men nu är det spännande. Så här har vi de 82 packet, veckans lag, guldpaket, Premier League och League Ö. Så vi börjar väl med Premier League då, tänker jag. Kom igen nu! Vad får vi i Premier League? Får inte ens en rare. Okej, Jansen och McCarthy. 1000 coins och en dubblett. Nej, det var ju ingen vidare det här packet heller. Överskattade väl de här lite granna. Men vi får i alla fall en truppkondition så den är väl lite skön. Förhoppningsvis är de här bättre. Vi börjar med 82+. Kom igen då! Vad får vi? En rare, men det är ingen vidare flare. Men det är Giroud som jag tror vi fått för tredje gången på det här Road to Glory-acket. Vi börjar med en untradeable då, från veckans lag. Kom igen nu, vad får vi? Vad får vi? Det är en stor flare! Fast kanske alltid en naming form kommer jag att tänka på, så då... Ja, Gonalons. Ja, men det är nice ändå. Han kanske man kan ha i något sånt där League-ö-lag. Om man bestämmer sig för att bygga ett sånt. Det är den här kvar då. Den här som vi kan handla med. Den som vi kan sälja i alla fall. Som är tradable. Kostade runt 60k att göra den här squad building challengen. Så vi får se om det belönar sig. Kom igen nu, EA. Det är en stor flare igen. Och vi får en målvakt i Khamenei. Ja, man kunde ha fått någonting bättre. Ja, förlorar väl en runt 50k. På just den squadbuilding-challengen. Men, det här var allt för den här episoden i alla fall. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag har sålt mitt lag, så kommentera gärna vad ni vill att jag ska försöka. Eller vad ni vill att jag ska bygga helt enkelt. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att lämna like. Prenumerera på mig om ni inte redan gjort det. Följ mig på Twitter och på Instagram som jag faktiskt har som många av er inte vet. Men det ligger ner i beskrivningen. Men i alla fall, vi hörs i nästa video. Ciao!